Costa. När låt mig in på radio. Vad är det med dig då? Får vi aldrig hänga med? Jag får bara plats in i taget. Men när jag skriver ett kast, är den aldrig? Är det min morgon han åker med? Inga stolar. Ja. Allt är slut. Gera, ja. Från min farsa. Vad är det? En enda du vill är vad du har. Fick ni rätt. Och det är billigt som jag vill alltid ta. Det är en damväg. Oh, om du spelar på. Det är en damväg. Oh, om du spelar på. Om du tror att det är lätt det vi gör, yeah, yeah. Kan du testa med stor älskar. Oh, om du spelar på.